Är vi igång? Ja, förfär. Studio Allsvenskan Europa har tagit sig till Kalmar, som också är en del av Europa. Och tvärtom, underbart att få vara i fina, gästvänliga, varma, skärmiga, till och med på vintern, underbara Kalmar. Nej, precis. Man brukar ju ofta förknippa Kalmar med sommarstaden Kalmar. Men vi är här på vintern, vi ska vara lite speciella. Vi står här vid Hotell Hilda/Kallskänken, Martin Bergvall Nilssons ställe för övrigt. Exakt, så som jobbar lite grann med TV Kalmar och även speaker på Guldfången Arena. Exakt, vi ska träffa honom i avsnitt 2, men i det här avsnittet så ska vi träffa Rasmus Sjöstedt. Så är det, uppväxt på Färjestaden förstått, som ligger på Öland. Allt har spelat väldigt, väldigt, väldigt lång tid sin karriär i Kalmar. Är det någon som kan vara en god ciceron för Kalmar så är det Rasmus, tänker vi. Så vi tänkte att vi skulle gå och träffa honom så får han visa och snacka lite grann om stan. En sista grej också. Exakt. Den här resan hade inte varit möjlig utan vår fantastiska huvudsponsor Nya Expect. Så är det. Så vi tackar Nya Expect för att filmen blir möjlig. Så häng med nu. Det är foto. Jag stod ju där och så började de där blinka. Det där är fan, nu har ingenting att leva. Så stod vi ju kvar mellan där och tänkte, här står vi bra. Här är vår plats. Men vad fan, vad är bommarna då? Ja, den är bakom. Ja, men det är lugnt. Ja, det är en framför mig. Ja, det är mindre lugnt. Lämna området. Hugo, trevligt, trevligt. Tjena, hej. Trevligt. Ja, vi har Kalmarkungen. Nej, det är så. Jag försöker vara lite ödmjuk. Är det så? Ja. Marcus, allt är Marcus 15 steg bakom. Ja, ja, för fan, nyckel och promenader. Var han bra då? Nej, han är ju... Han är yngre. Ja? Ja, precis. Man vill ju gärna inte... Det är fint ju. Vad är det för? 92? Ja, jag tog ju klivet över när jag var 15, tror jag redan. Till, ja, det kallas ju tipselit. Idag heter det ju U19. Exakt. Men jag säger alltid tipselit. Ja. Vissa fattar ju inte när man säger tipselit. Det beror på hur gammal man är. Men... Så då fick jag vara med en gång i veckan. Fick jag åka över till Jens och Nilsson hade då. Och en äldre, han är lite äldre idag, heter Kjell Nyberg. Han har pensionerat sig. Han är ökänd i Kalmar. Ökänd? Ja, ökänd i Kalmar. Alla vet vem Kjell Nyberg är. Men det är ju negativt att vara ökänd. Nej, det är positivt. Det är positivt. Men då är han ju bara känd. Ja, den är bara känd då. Ja, känd är ju när det är okay. Skurk ja, som är... Nej, jag men, så jag tänkte, vad han är för sjuka grejer? Nej, inga sjuka grejer. Nej, men han är... Alla vet vem det är som har spelat fotboll liksom så här. Sen var inte jag tillräckligt bra. Spelade högerback. Sen satt jag med på stockholmska. Om du ska bli något Sjöstedt så måste du spela centralt. Och jag bara, jävla gubbjävel, jag ska inte spela centralt. Jag vill spela du ville spela högerback, liksom. Så gick jag på lån till Falkenberg. Uh-huh. Sen tog jag en lång väg runt innan jag kom hem igen. Jag är uppväxt med Friskans. Det var ju liksom... Fina Friskans. Ja, precis. Det var ju så att med... Pappa hade lite biljetter via sitt jobb. Så jag fick alltid... Ja, följa med och titta lite sådär. Och sen så kom jag upp i A-laget precis när Guldfågeln byggdes. Och den, det blir bra, alltså inramningen på Guldfågeln Arena blir bra. Och framförallt nu min andra session som har liksom verkligen känt här. Och sydostkurvan börjar växa och så här liksom. Så det, ja, men det har blivit liksom verkligen vår fästning nu tycker jag. Alltså vi är tunga hemma. Nej, men det är museet och sen brukar det vara lite julmarknad så inne på vintern. Nej, det är skitmysigt alltså. Ja, det är superfint alltså. Det blir som en gestalt där vi har stan. Ni vet ju själva, när man bor här så är det sällan man liksom... man blir hemmablind. Ja, precis. Ja. Men, nej, det måste vara säsongen när vi kom 4. Det var kul, det var häftigt att se liksom supporterna. Efter att ha haft en tuffare tid, en längre period och sen liksom att vi började då. Gruppmässigt har jag aldrig varit i ett lag som är så tillsammans och funkar så bra. Märkte man vad det betydde för folket här i stan? Absolut, alltså absolut. Alltså när man bara är på stan, kanske tar en kaffe eller om man ska gå och klippas eller vad som helst så kan det vara någon som liksom bara skitbra säsong, det är skitkul och jag hoppas det blir lika bra nästa år. Ja, men bara det här snabba positiva och det är ju kul att höra liksom, för man ser verkligen att folk bryr sig. Rasmus Sjöstedt tar en promenad en lördag i Kalmar. Hur ofta liksom, får du vara i fred eller är de på det?
Nej, jag skulle säga att jag får vara väldigt i fred. Men du märker, eller hur? Visst märker du att folk ser när de tror att du inte ser att de ser? Ja, det kan vi, ja. Och det är framförallt barnen, för de är ju inte så diskreta. Ja, den stirrar ut den. Och sen har det ju varit alltså. Ja, men det tycker jag bara är kul. Ja. Det, för det är liksom att man kanske blir uppskattad för det du sysslar med. Liksom. Ja. Jävla länge sedan som Kalmar hade två kvarplatser i rad. Nej, det var, men då var inte jag, det? Då var inte jag här. Nej, jag ser vi kopplingen. Ser ni, exakt, bra, bra. Men när ni hade fyra raka där i somras då? Såg du några arga blickar när du pillade frysdisken, så lilla grandiosa pizzan där, så kollade någon på dig, så den där ska inte du ta nu. Nej, men det är väl den här klassiska man lämnar för skolan på morgonen. Ja. När alla flockas där vid 8-hugget. Då var det ju kanske nästan ner med kepsen och sen snabbt in och lämna och säga hej då och sen vi ses sen liksom. Nej, det var vanligt. Lite mer infekterat mellan oss som Mjällby. Ja, Mjällby. Ja, jag skulle kunna. Fan, fina Mjällby. Ja, det har vi fan rätt. Då går han igång. Spelade du där en av de bästa matcherna som spelades för något år sedan? Det var ju svenska gruppen mellan Kalmar och Mjällby. Den var så jävla dålig. Ja, straffarna. Ja, nu var ju Mjällby. Ja, de gjorde det. Den var så jävla dålig den matchen. Nej, det var ju fullända fotbollsmatch. Jag vet, för då vet jag att Mjällby har gjort någonting på sociala medier efter. Ja. Och efter det så känns det som att det är jäkligt infekterat. Och vi har svårt för Mjällby. Ja. Trots att vi har gått liksom relativt bra då, och så här, men just Mjällby, ja, lyckas vi fan aldrig slå. Man gillar det på guldfågeln när flaggan hängs upp med Henrik 2.0. Den var så jävla subtil. Den är fin och bra tycker jag. Hur har Malmö varit sen, ni vet vem, gick till Malmö? Ni vet. Nej, det har varit från oss. Försvarsställningen som Oskar står i. Oss? Liksom, vi har skrattat ihop, vi har gråtit ihop och liksom så. Så det är klart, man har ju en relation till varandra. Så jag önskar ju, som vi pratar om Malmö då, Henrik och Ricardo. Jag önskar ju dem allt, och Olve där. Jag önskar ju dem allt gott. Mm. Liksom. Förutom när vi möts. Ja, exakt, exakt. Ja, goda pizza, men jag gillar den pasta med, vad heter det, oxfilé. Ja, den funkar alltid. Helt grym. Men lite småländskt har de inte bjussa på segerkäk. Liksom. Ja, precis. Ja, men det är ju liksom, det får man ju räkna med. Nej, men de är, vad heter det istället? Ernesto. Nesto. Tack, man går till någonstans där det är bra mat. Fråga Oskar, vad är bästa stället? Vad blir det för land maten kommer ifrån? Ja. Naturligtvis Italien. Nej, jag är Oskar. Oskar? Eller hur, Mjällby? Va? Nej, vi tar ett avslut alla med. Ja. Ska jag... Oskar Sjöstedt, det är någon helt annan. Är det politiker? Just det. Politiker. Hur tar ni honom för? Det är inte så många som heter Sjöstedt i efternamn. Nej. Det här var den starkaste moment. Ja, ett svagt moment i en lång rad och många svaga moment. Rasmus Sjöstedt sitter vi med, står vi med. Kalmar. Vi tackar så mycket för att vi har fått vara med och få uppleva lite Kalmar med det. Och det var en kul grej du såg borta vid slottet där, så här, att man blir hemmablind och hur hela vackert det är. Kan du själv då känna, nu har du fått upp lite så här, träffa lite utbörningar som kommer hit. Fan, det är inte så jävla dumt här. Nej, jag kan känna en viss stolthet skulle jag vilja säga. Ja. Märker Kalmar, du vår så här, nyfikna entusiasm när vi kommer hit? Ja, verkligen. Jag är över all förväntan. Men det är en vacker stad. Alltså ja, det är många mindre städer i Sverige som inte har samma vackra estetiska identitet som Kalmar har. Eller hur? Nu är vi här och det... Men jag var ju, nu är Alvesta en mindre stad, men fast när Alvesta, det är ju en jävla mardröm alltså. Ja, det får man säga. Det är som en bombad jävla. Hur går det för Kalmar i år i Allsvenskan? Ja, jag är... Va? Bättre än förra året, ska jag säga. Topp 5. Ja, topp 5. Ni går ju sexa förra året. Ja. Bra. Stort tack till Rasmus. Stort tack till vår sponsor Nya Expect. Stort tack till er som har tittat på det här avsnittet. Kan man bli så jävla högt till som man säger stort tack till Kalmar? Det var ibland i första ni när ni kom in. Fan vad vänliga alla människor i Kalmar. Ja, men verkligen, verkligen. Man blir välkomna med en stor stark i glaset direkt när man satte foten här. Så att då är jag lättflörtad, det ska jag vara härlig att säga. Men stort tack för att ni har kollat på det här avsnittet. I nästa avsnitt så blir det ännu mer fotboll. Ännu mer kända Kalmarbor får man säga. Ännu mer kan hända att även Rasmus zoomas in i del 2. Det vet man och kan hända. Ja. Absolut. Häng kvar. Snyggt. Bra. Perfekt.